Här har vi en flotte, den kommer att följa simmarna under loppet. Så det kommer att vara en stor skylt på den som säger att simtävling på. Då ger vi oss ut på ett regnigt Vidösten och... Ja, men det är fint, det är lugnt och fint. Det är lugnt och fint. Det är bara vi och fiskarna ute. Här ser vi en van kapten. Ja, verkligen. Ut på de sju haven. Ja, långt där borta så har vi startat. Det är ungefär, vad är det, 8 kilometer bort. Ja, nu ser man inte mycket här, men det är Tonne badplats då från vattnet. Och här kommer det vara såna här stora beachflaggor som man kommer att se där. Och det är strax efter man har passerat varvet som ligger där borta. Det här kommer man se mycket av, vassruggar. Man kommer alltså att ta sikte på att runda hörnen. Och när man kommer runt det här hörnet så tar man ju sikte mot nästa. Den röda stugan som jag har längst ut på den där, ja. Den är rätt som riktmärke. Nu ser man ju inte ett skit här på kameran, men man ser det när man ligger i vattnet. Så kommer man se en röd stuga, så då kommer man ju ta riktningen och sikta på det. Här ska vi simmas! Här ska det ligga en pontonbrygga, ja, som delar av den här långa sträckan. Här har vi då platsen för pontonbryggan. Här ligger Bruno Mattsson-huset, ligger där bakom. Och sen så tror jag att det finns en väg ner här. Det finns en... Det ligger en ponton här framme. Och helt klart så är det någon som bor i det huset där. Så att... Här kan man ju då kanske gå ner och så gå ut och lägga den någonstans där på hörnet så att den syns när vi kommer in. Och här är alltså den här båten som man kör över kossa med, va? Är det den? Ja, precis. Kossabåten. Så det måste vara en jättebra väg bara ner här och hjälps åt att bära i och så köra ut pontonen. Sen när vi har klarat pontonbryggan där, då håller man ju bara vassruggarna här. Sen ser man, nu ser vi inte så bra här, men där finns ju en flaggstång där. Och här, det här ser man väl i vattnet, det har vi testat. Och där kommer även flaggorna synas. Och här har man som sagt, här har man ju 10 000 i armarna ungefär. Kommer halvvägs. Så här går man ut från campingen och kör igenom den här passagen. Och det är den vi ser här. Och som alltid, man får se vad som väntar runt nästa hörn. Här har vi då åkt igenom hela Långö och sen så kommer man fram, så ligger det en pinne för farleden, så då tar man sikte på den. Och sen så ser man bortom där i horisonten så ligger nästa depå då, Ekens camping. Här kommer man då att se, det ligger gula trampbåtar där, men det kommer vara en stor beachflagga där. Så går man in på en strand här på Ekens camping. Det är den sista landdepån innan vi är framme vid målet nere i sundet. Det ligger en liten lina där framme som man måste simma över, men det är inga konstigheter. Så att här kan man gå i land och proviantera och vila lite grann inför sista sträckan. Så här går vi ut mellan de här öarna. Och det är de som vi ser här framme. Hålet där. Däremellan. Här är vi alltså, nu har vi ju kan man säga 4,5 kilometer. Men här ser man långt, långt, långt borta det sista land med ett gult hus. Så här har man bra sikte att gå på. Men nu ska vi gå innevägen här. Till vänster om Långe Vass. För att följa farleden så vi slipper simma på grund. Har man en skarp örnsyn så kan man nästan se bron där vi kommer att simma in. Så att här får man lite mentalt stöd av att man ser bra. Här har man tagit sikte på den här gula villan eller
SMU-gården eller vad, så kommer man att se att det ligger en grön pinne där. Och så är det en liten ö som kallas Långevass. Vi ska gå till vänster om den så att vi följer farleden. Så vi kommer alltså simma in här. Man skulle kunna simma rakt på, men där finns det risk att man simmar på grund. Så nu kör vi in till vänster om här. Så här har vi då placeringen av den andra pontonbryggan. Här har vi viken vid Gyllene Rasten. Där är det lätt att komma ner med bil. Och sen kan man ju bära ner bryggan. Och sen så boxera ut den då till den här lilla udden här. Det ligger en liten båt där. Förankra den här någonstans och sätta beachflaggan där. För sen har vi då raka vägen ner mot sundet och målet. Så Gyllene Rasten är rakt ut. Där ska den ligga. Och det kan vara bara 150 meter den ska boxeras ut och ligga där. Man enkelt att se sen att det är bron vi ska. Här kommer det hänga en stor målbanderoll så att man vet vart man ska simma någonstans. Och sen har man klarat av att simma vid Östensimmet. Här kommer det stå 5000 och heja. Nej, det gör det nog inte. 5-6 stycken. Och målgången är alltså när man passerar här. Så att när man har kommit så här långt, då är man liksom i mål. Sen så går man upp i vattnet. Det gör vi lite längre fram runt den här båten. Här kan man bara flyta på rygg. Och sen så har vi hembygdsgården och det som ligger där uppe. Så där runt den här lilla båten, där finns det, lite gräs där, lite vass. Hur man går upp där, så är man i mål. Fantastiskt, bra jobbat. Hur gick det här då, tyckte du? Jo, men jag tycker det är bra. Jag tycker att jag fick bättre flyt än igår. Lite snabbare. Ja. Ja. Jag känner det där. Och det var verkligen en highlight idag igen. Och så var det lugnt och fint vatten. Ja, det var jättefint vatten. Och helt okej med vädret och allting. Så det känns bra. Så nu har vi i alla fall Joakim och jag har simmat nu alla sträckor och kartlagt dem. Så nu kommer vi kunna dela med oss av våra erfarenheter, riktmärken och sånt där när vi träffas på pre-race-mötet.